Jag ska berätta om den här mezzotinta-gravyren, alltså ett kolorerat kopparstick från 1805. Och det är avdraget i London, och det har befunnit sig här i närheten för 50 år sedan i Nordiska antikvariska bokhandeln. Men nu är det då här på Finska vetenskapssocietetens kansli. Och det här kopparsticket, det har texten Linnaeus in his Lapland dress. Och Linné är här klädd i samisk dräkt med en massa tillbehör. Och kopparsticket är gjort, som jag nämnde, i London för en läkare, R. Thornton, som samlade på bilder av berömda botaniker och också hade en utställning om dem. Men förlagan är ett oljeporträtt som är målat 1737 i Leiden i Holland, dit Linné hade åkt 1736 för att doktorera i medicin. Och det är målat av en tydligen tysk målare, Martinus Hoffmann. Och det är målat på uppdrag av en ägare som också hade en stor botanisk trädgård, Robert Clifford, där Linné, när han kom till Holland, fick tjänst som intendent. Och tydligen hade den här godsägaren då velat få den här bilden av Linné, detta oljeporträtt, och det är naturlig storlek. Och det har sedan gått vidare inom den här, på det här godset som heter Hartekamp, och sen till slut så hade det hamnat i London. Och där hittades det 1947 av en svensk attaché vid ambassaden, och sen såldes det, eller köptes det då tillbaka till Sverige och finns idag i Linnémuseet i Uppsala. Och det är det enda porträttet där Linnaeus är i lappdräkt, så att också hans manuskript syns här på vänstra sidan av den här gravyren. Och här, vad vi ser här är en text där det står att Carolus Linnaeus a Laponia redux etat tertio anno 1737, det är alltså då det är målat. Och då är han 30 år gammal och han har återkommit från Lappland. Och det är samma titelplansch, eller samma motiv, men utan Linné, men ett antal av de här sakerna här på titelbladet till Flora Laponica, som var det enda och egentligen det viktigaste arbete som Linné fick färdigt efter det han hade kommit från Lappland. Här är första upplagan från 1637, och här ser vi samma föremål och motiv som finns där. Det vill säga, för det första så har Linné en, vi kan titta på den här senare, för det första har Linné en lappbudd, alltså en kolt som är sluten. Man måste alltså krypa in i den, den har ett sprund, och den är då av renhud, liksom också de här långa vinterpjäxorna och sen vantarna och vintervantarna som hänger på sidan där under trumman. Och för Linné var det nödvändigt att klä sig i den här lappdräkten, för annars hade han inte överlevt under den femmånader långa resa han gjorde i Lappland från maj 1732 till oktober. Så att det första, att Linné bekantar sig med den här dräkten och då använder den. Och sedan har han här ett tiotal föremål som han också har förvärvat i Lappland. Och det är då för det första är här den där blomman Linnean som han hade, som var Linnés fynd i Lappland, Linnea borealis. Och där står Gronow, och namnet gavs av hans kollega i Holland, Johannes Gronovius, gav åt den här växten som Linné hade upptäckt då namnet
Linnea Borealis. Och den är ju där då. Och sedan, och det står då där. Sedan, det som Linné tyckte att var fascinerande med den här dräkten var att när det är en sån här kolt, när man snör den om sig så bildas det en påse ovanför magen. Och där kunde man förvara saker. Så han tyckte att det var då det första med samernas dräkt, att det var så praktiskt att ha. Och här på den här ser man då det där bältet, det är ett mässingsbälte med söljor. Och sedan är det då, vid det här bältet hänger då ett antal föremål, en kulpåse, han måste ju ha vapen när han rörde sig där i Lappland, och en tobakspåse, och sedan ett snushorn, och sedan en penningpåse, och en skopa att dricka med ur fjällsjöarna, för vattnet gick inte, kunde vara förorenat, och sedan hänger här då ytterligare en almanack, en samisk almanack som är skriven på bred lappar. Och den almanacken var en sån här evighetsalmanack, det vill säga det följde det lapska året som var månåret, så det var 19 månader i året, och de hade alla sina namn, och de där namnen var skrivna med runbokstäver, så att det var ett mycket ålderdomligt föremål att lapparna ännu kände till i de här nordiska runorna. Så att den hänger där, den där lappkalendern, och sedan är där ytterligare då den här trolltrumman, alltså en sån här lapsk shamantrumma och det är där den här texten om att Linné är i 30-årsåldern finns inskriven. Och den här trumman, det var ett mycket märkligt föremål, och det blev mycket känt redan i slutet av 1600-talet, började man samla på dem och tog den från lapparna, och för att lapparna anklagades för hedendom och brändes till och med. Och det finns ett 70-tal sådana här trummor bevarade på museerna. Så att, och den trumman förde Linné också med sig till Holland, och det berättas att han till och med demonstrerat där i Hartekamp nära Leiden, dit han då åkte för att framlägga sin doktorsavhandling. Och sedan är där ytterligare ett bälte och några prydnadsföremål och sedan är där då på sidan på det där skåpet står då ett antal av de manuskript som Linné medförde. Han medförde 8 manuskript som han hade arbetat med i Uppsala, och dem fick han delvis färdiga under den här 3-årslånga vistelsen i Leiden där i Holland. Och dem har han ställt upp där, och jag ska läsa upp vilka de där manuskripten är, för att de är så pass betydelsefulla. Stående är där hans huvudarbete som då första upplagan hade kommit ut, nämligen Systema Naturae, där Linné ju genomför den här indelningen av växtriket i klasser, ordningar, släkten och arter. Och det, där står då den här, han fick ut den här första upplagan av Systema Naturae, det är 11 sidor, och den kom då ut 1735 redan i Holland. Sedan skulle det här arbetet ju komma ut i över 10 upplagor, och den 12:e upplagan omfattade denna 8000 ord och 12 volymer. Och den utgavs i Stockholm sedan 1766. Så att först har vi Systema Naturae där. Men sen ligger där ett antal manuskript som han då ytterligare. Den här George Cliffords trädgård beskrev han i ett arbete som heter Hortus Cliffordianus. Och sedan är här ett grundläggande arbete som metoden för Linnés system, och den heter Fundamenta Botanica. Man kan se de här texterna här på ryggarna. Sedan ett arbete som där han beskrev alla de växtsläkten och arter han då kändes, vilka var över 1100, och den heter då Genera Plantarum, och den är tillägnad den berömda botaniker som Linné egentligen får för att träffa, nämligen Hermann Boerhaave i Leiden.
Och sen kommer då den här Flora Botanica, Flora Laponica, som var Linnés betydelsefulla arbete från den här resan. Och vi kan senare se hur den där titelplanschen är utformad. Och där finns också Linnéan avbildad första gången. Sedan kom det ytterligare några botaniska arbeten, 3 stycken botaniska arbeten. Och medan sedan hans stora arbete med där han presenterade den här binära nomenklaturen, alltså släktnamn och artnamn, det heter ju species plantarum, men det fanns inte här då ännu. Så att de här 8 verken hör då hemma med den här resan till Leiden i Holland. Den här trumman använde ju shamanerna då för att komma i trans. Man sjöng och man slog med en liten hammare på den här ytan. Och så fanns det amuletter som rörde sig, och då kunde man spå. Så trumman användes då alltså i vågrätt läge. Och på det sättet kunde samerna spå, inte bara få kontakt med andra makter, utan också spå orsaker till sjukdomar och sådant. Så att den var kanske det viktigaste och det märkligaste föremålet på den här gravyren att presentera då för de som kom för att titta på porträttet. Linné hade fått den här trumman under sin lapska färd, som alltså då började i maj 1732 uppe i Piteå och Umeå, Lappmarker, Piteå, Luleå och Lappmarker, tydligen av kyrkoherdens son, där Daniel Solander, som sedan blev Linnés elev och sedan kom till England och deltog till och med i kapten Cooks resa, denna Solander. Men han blev inte kvar alltså som Linnés elev, men i alla fall så har han skaffat den här. Och den har tillhört då en lapp där uppe, man vet till och med att han hette Anders Nilsson Pont i Grans Lappby i Sorsele, Lycksele, Lappmark. Så det är då vad vi ser här på porträttet. Sen har Linné då här en barrett på huvudet, och det vet man inte riktigt om det hade att göra med att han disputerade där i Leiden, eller om det är en kvinnomössa som han har på huvudet. Och i övrigt är det här ju en mansdräkt. Så att den hör då till den här dräkten i alla fall. Linné förde en dagbok under den här resan, dessa 5 månader, som aldrig egentligen blev tryckt, men den finns i manuskript. Han skrev ner varje dag på lappar vad han upptäckte där, och den heter Iter Laponicum, alltså den lapska resan. Men den har kommit ut i tryck i början av 1800-talet i London, och senare då på svenska först i slutet av 1800-talet. Och här finns nu då en modern upplaga av den här Iter Laponicum, lapska resan. Och där antecknar han en mängd ting och observationer hela vägen längs där uppe längs Luleå älv, och han gjorde en avstickare ända över till Norge, och det var han speciellt fäste sig vid, förutom djur- och växtlivet och mineraler. Och den här resan hade nämligen också denna avsikten att Karl XI hade gått in för att man skulle utforska lappmarkerna för att se vilka naturrikedomar svenska kronan kunde få av dem. Och Linnés resa, som bekostades av Vetenskapsakademin i Uppsala, den ingick i Uppsala, den ingick i det här projektet att kartlägga lappmarkerna och avvärja också den tro man hade ute i Europa att svenskarna var trollkunniga. Det ville man alltså visa att med sån här vetenskapliga undersökningar. Det fanns flera andra, och Linné hade fått idén till det här av sin lärare, den ena professorn i medicin, Olaus Rudbeck den yngre, för vars barn han var, sedan han var reformator i Uppsala. Så att på det sättet hade han redan av Rudbeck fått en del
uppslag till vad han skulle undersöka. Det var då framförallt djur och växt och mineralriket. Medan andra expeditioner sedan studerade andra gruvmöjligheterna och så vidare. Det här är första gången det, vi får en reseskildring i svensk litteratur, den här Iter Laponicum. 1732 var då den här resan till Lappland, och den blev för Linné omvälvande. Och det kan vara intressant att se vad han egentligen noterar här i Lappland. Det är alltså framförallt samernas näringar. Hur lever de? Hur kan de överleva där? Och vilken är deras diet? Han utarbetade också samtidigt ett annat verk som heter Dieta Naturalis och blir renläriga levernet, och den är mycket modern, ekologisk kunde man säga, för han observerade hur sunt samerna lever, hur de inte äter just bröd, hur de är mycket viga och rörliga genom att de hela tiden har en sån här enklare diet, de äter mycket fisk och också äter de fågel. Och först tyckte han att det var en mager kost de hade, men sen så hade ju då renköttet och den här mattillredningen och det här hälsosamma levandet, det imponerar på Linné. Och han behandlar genomgående samerna med stor respekt. De har någonting att lära som inte svenskarna har, och det han sen vill föra fram i den här boken Dieta Naturalis. Så att det här blir på det sättet också ett näringspolitiskt projekt kan vi säga. Han beundrar mycket den här symbiosen människa-natur. Han ser hur nära människan lever naturen, hur man får hela sin föda från naturen, och hur klädseln är baserad på ren hud och fågel och så märker han att det är mycket hälsosamt där uppe i Lappland. Han gjorde ju en resa upp på fjällen till och med, och skriver då i den här dagboken, resedagboken, att aldrig har jag levt så i mina dagar så frisk, aldrig har jag i mina dagar varit så friskare än jag är här uppe på fjället. Så att det blir för Linné en helt omvälvande upplevelse, detta med samerna och konfrontationen med dem. Och då han hamnar och bor med dem, så ser han att de har frågat varför kan de inte ha lite större bostäder, och då säger de att jo, men när de ska flytta efter renarna så måste de kunna ta bostaden med sig. Och så frågar han att varför har de inga kläder under när de sover, utan de sover i denna samma lappdräkt. Och då berättar de för honom att det är varmast på det sättet, och han märker själv att man svettas inte alls och man fryser inte heller när man ligger i en sån här lappkolt så att säga, och att de blygs inte för varandra, varken män eller kvinnor överhuvud. På ett sätt så har man tänkt att Linné är mycket primitiv, eller att han blir fascinerad av den primitiva livsstil, men det finns nog mera av det här att lära sig av en annan kultur. Så att det, och det funktionella, att hur väl alla de här delarna av den här utrustningen som samman är, hur väl de passar ihop, och hur man kan, hur de gör dem själva och hur de kan transportera dem med sig, och också hur de iakttar naturen när de ska leta sig fram och kan väder och vind och trädens riktning och så vidare. Så att allt det här får han då under den här resan. Och ett av de viktigaste elementen var det här att han
skulle doktorera på en avhandling. Han doktorerade ju i medicin, och det kunde man inte göra i Sverige, utan han for då dit till Holland på en avhandling som handlade om frossans uppkomst. Det grasserade nämligen bland samerna, en sån här feberfrossa. Men det grasserade inte på fjällen, och då kom Linné underfund med att de samer som levde i eller som rörde sig i trakter där de drack av lervattnet i älvarna eller vattenpölar, de drabbades av den här frossan. Men de som levde uppe på fjället eller rörde sig där och bara drack friskt källvatten, de skonades från den. Så att den här avhandlingen där i Holland kom sedan att handla om teorier om frossans uppkomst. Så att det var ytterligare ett resultat av den här resan. Och det var det han kom att skriva just om det här naturenliga levnadssättet i etan naturlis. Men han konstaterar då, han jämför ju då samerna med svenskarna och skriver att men du svensken mister aptiten om du inte får byta om dagligen, alltså ny mat dagligen, nya rätter dagligen, medan samen då lever på, om sommaren och våren på fisk och om sommaren renmjölk och lite ost, hösten fåglar och tjädrar och på vintern slaktar man då renen. Och det här var den här dietcykeln. Och sedan då det här märkvärdigaste föremålet här är kanske i alla fall den här dräkten. Och där gjorde då Linné flera observationer. För det första hade han ju inte kunnat överleva utan att för att det var ju både vår och sedan sommar och sedan höst. Så att han skriver mycket om kläder och hushåll och material. Och han konstaterar att att leva i lappmarken så den här ren pälsen, kolten, helt nödvändig. Och hur väl den var tillskuren så att man bara behövde krypa i den. Och då hölls det ju varm. Och i pjäxorna hade man ett hö, en starr, karex. Och så man hade inte heller strumpor och man hade inga underkläder. Och man sov inte i någon linne. Han ville inte få, man förstod sig inte alls på att börja tvätta hans linnekläder. Men i de här skinnskoplaggen hade man då detta gräs, karex, en starr som man hade bearbetat så att den var mjuk och det där. Och den torkade väldigt snabbt. Så att det var ytterligare en sak som visade hur oerhört funktionell den här lappdräkten var. Och det var det som imponerade då på Linné. Då jag i lappmarken gick med dem, alltså lapparna, gick jag i kroppen så lös som hade jag varit naken. Då jag kom därifrån och våra kläder måste påtaga var det som att alla lemmar klämdes så att säga. Så dräkten var en del av det här samelivet och hela den här livsstilen där. Och därför så är min uppfattning att Linné ville visa den där nere i Europa när han åkte för att doktorera och uppträdde i den här. Det var inte någon exotik eller någon slags sån här teater eller skådespel, utan det var helt enkelt ett sån här civilisatoriskt program. Han skriver till exempel, lapparna sov nakna, vilket också Linné fick lov att göra. Könen blydde sig heller att stiga upp och klä på sig, alltså i andras åsyn. Och sedan, nå svesi, alltså vi svenskar är då spända i kläderna, halsduk, rock, väst, byxor, strumpor, tröjor, spännas hårt åt, ju hårdare desto elegantare. Lapparna har endast två lätt åtdragna plagg. En hårdare åtsnörning är mera besvärande. Lapparna sträckte mera vid, konstaterar han då till slut. Sedan har man då frågat sig att vilken var då egentligen orsaken till att Linné
medförde den här dräkten och visade upp den. Han hade visat upp den redan under en vistelse i Hamburg, och det stod om den i tidningarna där. Och tre idéhistoriker, Sverker Sörlin, Tore Frängsmyr och Gunnar Broberg har diskuterat det här också i sina stora arbeten om Linné. Och en åsikt är då helt enkelt att Linné ville visa hur enkelt samerna levde och också ville visa sig själv som same och på det sättet visa sympati för samerna och sedan en annan teori om att det var bara för att imponera, det var ett slags PR-fenomen att göra sig alltså intressant genom det här, genom att han då också höll på med de här arbetena. Medan sedan det är Sörlin och Frängsby som har de här åsikterna. Han visar att också de vilda kunde vara edla och ha så att säga kvaliteter som inte européerna hade. Men sedan har Gunnar Broberg som senast har skrivit ett mycket stort arbete om Linné, så han såg att han ville visa i vilken jämvikt människan levde i naturen. Att det var en samklang mellan den här materiella kulturen, mellan klädseln, medan näringar, medan boende och mellan klimat och människa. Och på det sättet så var Linné på sätt och vis en föregångare i ekologiskt tänkande. Och det är det nya så här tidigt på 1730-talet. Och jag skulle säga att just dräkten är ett mycket markant exempel på det här. Det är alltså den ekologiska Linné som uppträder i samedräkt. Och det är ett program också för civilisationen, för Europa att ta efter, att man kunde leva så här. Kläderna är både praktiska, de är ekonomiska, materialet kommer från själva miljön, och de är också ekonomiska och de är också politiska ting blir det på det här sättet, alltså genom detta program. Men om man då ytterligare ännu funderar på det här, att var det bara ett effektsökeri, att var det så att säga en teater, som nog förekom på den tiden, att man bland de högre stånden klädde ut sig i folkliga kläder och bland annat på maskerader och sådär, så skulle jag säga att det inte alls hade något med det att göra, för att Linné var född i Stenbrohult i Småland. Och han var van vid en klädkultur där det fanns en vardagsdräkt som var arbetsdräkt och en festdräkt. Ingenting annat. Så att det är nog inte något framhävande av sig själv med den här klädseln som Linné kommer med, utan och vi ska inte se det här heller som en individuell klädsel, vi ska se det mot bakgrunden av att Linné var van vid en klädkultur där som var kollektiv, där alla var lika, och på det sättet blir också den här samedräkten en del av denna enkla livsstil. Den här gravyren har som sagt befunnit sig här i närheten för 50 år sedan i Nordiska antikvariska bokhandeln som låg här mitt emot, och den har skaffats hit i Finland på 1950-talet av bokhandlare Tove Olsson i Nilsson, antikvariatsbokhandlare Tove Olsson i Nilsson. Och sen hade hon den många gånger utställd, men ingen ville ha den. Och sedan, nu efter 50 år, hade den då kommit hit till Finska vetenskapssocieteten. Och det finns några exemplar av den. Tre i Uppsala, ett i Stockholm och ett i Köpenhamn. Och det här är det enda exemplaret då i Finland. Så att den följer på sätt och vis den här mångvetenskapliga trenden, om jag så får säga, som ju också Linné representerar. Han doktorerade i medicin, men han blev botaniker och folklivsforskare och språkforskare och
skrev också författare, då han skrev en hel del arbeten som är mycket litterära i stilen. Så att på det sättet så har den här, så har Linné så att säga hittat till rätt plats här i Finland och i Helsingfors.